Göran Hägglund, som socialminister, hade du inte velat se mera satsningar på välfärden än det ni har presenterat idag? Jag tror att satsningar på skolan är jätteviktigt för att långsiktigt göra Sverige till ett bra land. För att hjälpa och stärka barn och ungdomar så att de går igenom skolan och kan möta arbetslivet utifrån en stark position. Vi vet också att skolan spelar en jättestor roll för att skapa så jämlika förutsättningar som vi någonsin kan. Därför är satsningar på skolan otroligt viktiga. Det utesluter inte att jag vill göra andra välfärdssatsningar, men det här är också en del av välfärden. Vad är det för välfärdssatsningar du vill göra? Ja, jag vill ju satsa till exempel på att förstärka sjukvården ytterligare. Jag tror att det finns väldigt mycket att göra för att öka tillgängligheten på sjukvård, för att höja kvaliteten, inte minst också för att förstärka på äldreomsorgens område, där vi ju vet att vi har utmaningar idag, men vi kommer att ha ännu större utmaningar om 5 år, 10 år, och det måste vi rusta oss för nu för att kunna med gott förtroende säga att ingen ska behöva vara rädd för att bli gammal i Sverige. Vi har stora utmaningar framför oss där. Vill du också avsätta pengar som gör det möjligt att förbättra löner och arbetsvillkor för de som arbetar inom vården och välfärden? Jag tror att det är jätteviktigt för att vården och omsorgen i framtiden ska kunna vara attraktiv. Vi vet ju att vi går mot en tillvaro där det kommer att vara en stark konkurrens om arbetskraften. Och jag tror att om vården och omsorgen ska kunna hävda sig, så tror jag att villkoren måste förbättras där också. Har ni hamnat lite i skugga utav Folkpartiet under den här veckan? Regeringen gör idag en stor satsning på skolan. Jan Björklund har tagit dina huvudfrågor med att hacka på kulturvänstern och vill göra en satsning på de äldre. Vilket avtryck vill du göra här under Almedalsveckan för Kristdemokraterna? Ja, det ska jag ju visa imorgon då det är våran dag. Men det är ju inte så att jag är bekymrad över att Jan Björklund tar upp frågor som rör äldreomsorg. Tvärtom så är jag glad för allt stöd. Alla partier som intresserar sig och vill bidra till debatten om hur vi utvecklar äldreomsorgen är välkomna inslag. För att det är ju inte så att vi har för mycket av diskussion om de utmaningarna, utan tvärtom kanske de frågorna ligger för lågt på dagordningen. De är starka för mitt parti och därför hoppas jag att de diskuteras mycket. Kan du det fackliga löftet? Det beror på vad du menar med det fackliga löftet. Att inte ta ett jobb till sämre lön eller villkor än det man har kommit överens om ska gälla i kollektivavtalen. Vad tycker du om det löftet? Det tycker jag är ett rimligt löfte. Vi har en stark tradition i Sverige med kollektivavtal och en lägsta nivå när det gäller lönerna. Och det tycker jag är en rimlig utgångspunkt även fortsättningsvis. Hur tror du att regeringens försämring av villkoren när det gäller A-kassan och sjukförsäkringen påverkar möjligheten att upprätthålla det fackliga löftet? Det tror jag faktiskt inte förändrar någonting i grunden. Jag tror ju att det är väldigt viktigt det vi har gjort med att till exempel förändra sjukförsäkringen. Det är någonting som är oerhört betydelsefullt och som alla kanske idag inte fullt ut uppskattar. Men när det har gått några år så tror jag att alla kommer att säga att vi har gjort något av det allra viktigaste som har gjorts på ganska lång tid. När det gäller att tidigt sätta in insatser så att människor kan komma tillbaka i arbete eller åstadkomma en rehabilitering, eller kanske konstateras att man inte kan komma tillbaka i arbete. Men tidiga insatser är någonting som har saknats tidigare, då många människor upplevt att man har vänt om ryggen och inte tagit fasta på den förmåga som ändå har funnits. Det här är viktigt ur vårt lands ekonomiska synvinkel, men det är ju inte det viktigaste, utan det viktigaste är ju att det är väldigt viktigt för många enskilda personer som har fått en möjlighet att komma tillbaka. Varför ska en kommunalarbetare rösta på Kristdemokraterna i höstens val? För att man vill se en ansvarsfull ekonomisk politik och man vill se ett starkt socialt patos i regeringen även fortsättningsvis. Och då är Kristdemokraterna det partiet som bär på det när det gäller äldreomsorg, när det gäller pensionerna, när det gäller hälso- och sjukvård, som för många människor är väldigt viktiga. Okej, tack så mycket.